Hejsan! Idag tänkte jag ta mig an lite Art Daily. Det är från Finna Bär och jag kan sätta en länk under videon. Hon förklarar bäst själv hur hon har tänkt med de här produkterna och hur man ska jobba med dem. Men som vanligt är det mesta upp till oss själva, hur vi tolkar det hela. Jag flikar in ett foto på moodboarden och temat. Jag har även plockat fram lite av här ice paste i färger som jag tror går bra uppsen ihop med de här. Och sen lite vit gesso, alltid bra att ha för att mixa ihop färgerna. I Art Daily-serien finns det lite olika saker, bland annat stämplar. Och sen finns det texter, där finns citat, hela meningar, men det finns också separata ord som man själv kan använda sig av för att hitta någonting. Sen är det Vintage Photo Booth. Så det är lite foto, där är de här storleken och sen är det lite mindre storlek på slutet. Och det är sådana som är som stickers. Jag tänkte faktiskt använda mig av det fotot idag. Och varför det? Jo, en liten förklaring till hennes historia. I mitten på 1800-talet så var det många, många miljoner svenskar som åkte till USA, till Amerika, för att skapa sig ett bättre liv. De skickade foto och skrev vykort och brev och sånt. Men allt eftersom åren gick så ebbade säkert detta ut. Nya barn föddes, en annan generation som inte kände så mycket samhörighet med Sverige. Och det är det jag känner, att det är många historier att berätta. Och har man tur så hittar man sina släktingar i USA. Och det är just vad jag har gjort. Och träffat dem och hade väldigt trevligt. Jag sätter min kamera på snabbinspelning. Så får vi väl se om det blir några story att berätta. Då startar jag. Thank you.
Thank you.